Ja, då har jag jobbat en hel dag och kväll. inte riktigt hel dag, men väldigt länge. Och nu så är jag snart på väg vidare för att dansa. Kizomba, bachata och salsa. Så det blir en tuff natt. Det blir trevligt. Hoppas att ni alla har det jättehärligt. Jag har ju självklart min sparkcykel med mig. Mm. Se om jag kan se den. Ja. Så, den får jag ju ha på bussen och tunnelbanan och lite sånt. Så det är perfekt. Skönt att sparka sig lite också. Få lite extra motion. Ha det bra! Så trevlig fredag!